Hej YouTube, här har vi den alltså, den nya Switch Lite. Nu är det ju en 11 dagar sedan eller någonting som den hade release. Det tog lite tid för mig att få mitt exemplar. Jag skyller inte på någon komplett, men sån är det. Nu är den här i alla fall, och jag har ju den vanliga Switch också som ni såg här i introvideon, så att det är inte så att jag inte har kunnat spela. En helt handhållen enhet den här gången, den går inte att docka i tvn, det här vet ni. Ser ni den här videon så är ni förmodligen intresserade av maskinen som sådan. Ska försöka få lite ljus på den. Jag valde den gula färgen. Den finns även i ett par andra färger som jag ska lägga den lite snyggt här. Och så finns den i en turkos, den finns i en grå och så kommer det även en limited edition Pokémon. Den grå var inte så intressant för mig i och med att den vanliga switchen jag har är ju det typ. Den turkos är ganska fin dock, så man får väl se ur ett samlarperspektiv ifall det kanske blir en sån också, bara för att det är kul. Några noterbara, vi ska se här lite. Den har minneskortfacket här. Den har volymknappar och sånt här uppe. Joy-Conen går inte att ta av utan är en del av enheten. Den har fått ett ordentligt styrkors, vilket är ganska bra. Många har gnällt på att det är ett ganska litet styrkors, och ja, här kunde nog Nintendo satt på ett litet större styrkors, men det kanske är för design och ergonomi, vad vet jag. I annat fall så ser den ju likadan ut. Bättre batteritid än originalswitchen, men sämre än den nya 2019-versionen utav switchen. Men man förstår ju det, alltså den är ju väldigt liten och den är väldigt lätt. Det är framförallt det som man märker, alltså den väger inte mycket alls. Vikten stod här i introt, det här borde jag givetvis ha läst mig på. Men jag läste någonstans, den är väl sån 150 gram lättare, så de har ju bantat av ganska mycket utav vikten. Någon som är bra på matte kan ju göra det. Annars så ser det fint ut. Startar man själv det här. Oj, kolla. Där kommer jag upp. Det är en sån blank och fin skärm. Men startar man själv det här. Ska vi se här. Lite laddningstid här. Så startar spelet. Och sen är det ju bara att spela. Ja. Det är väl inte så mycket med det. Här har ni den alltså. Det var ju den lilla introvideon som ni skulle få se den där. Jag är mycket nöjd efter att ha spelat Zelda ett tag här. Jag har även laddat ner Yoshi's Island Express som jag ska fortsätta på. Jag lovar Kalle att jag ska klara det spelet nu på min nya fina Switch Lite och Super Nintendo där för att kunna spela lite handhållet, så att jag kan använda det här nya styrkorset lite bra. I annat fall så ser ju allting likadant ut här. Skärmen är lite mindre, det såg ni också. Den har den här, ni ser den här kanten som är här i sidan om. Här kunde ju kanske Nintendo lagt så att den gick kant i kant med kontrollerna. Men det är säkert mycket teknik som ska bantas in för att få den så här liten och nätt som den är. Jag är ingen sån där person som vill skruva isär mitt Switch. Nu gick jag väl säkert in på någonting. Det gjorde jag. Men så ser den ut med loggan på baksidan. Det finns ju roliga videos på nätet där de skruvar isär den och visar hur den ser ut här inne. Det vågar inte jag göra med en sån här pryl. Toppenmaskin, precis som original Switch, men ännu mer toppenmaskin ur ett handhållet läge. Tack för att ni tittade. Hej då!